Tjena och välkomna till en ny video. Ni vet att jag har sagt en serie, fast det var ett tag sedan jag använde den, men här har vi den. Alla in som vill alltid testa gång, ingen prenumerera på han här, Fidget Spinner Master. Han laddar upp videos typ i stort sett varje dag. Som igår laddade han upp 4 videos. Dagen delade han upp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 videos. Så han är väldigt aktiv. Så ingen prenumerera på honom. Skriv något snällt på den där videon. Så ja, det är nästa video. In och prenumerera på honom. Så, för att få 10 likes.